Välkommen Henrik Nittmar, Coreline Biomedical AB. Kan ni kortfattat beskriva Coreline Biomedical ABs affärsidé? Ja, vi utvecklar teknik för att hantera oönskade immunförsvarsreaktioner. Och i de fall när man får in implantat och transplantat får man alltid en immunologisk reaktion. Genom att klä ytor lokalt med vår bioaktiva substans undviker man de här försvarsreaktionerna. Er bakgrund, team och styrelse? Organisationen bakom Coreline Biomedical består ju dels av den så att säga, kärnorganisationen. Där är det 7 personer som har jobbat inom medicinteknik och läkemedelsbransch i 15-20-tal år. Den består ju av ett antal personer som driver utvecklingsprojekten. Men runt om organisationen har vi en så kallad virtuell organisation där vi finns forskarteam. Vi har jobbat med forskarteam runt om i världen och har publicerat tillsammans med dem ett 60-tal vetenskapliga rapporter. Dessutom finns det kliniker som har jobbat med andra typer av projekt i liknande fas som vi är nu och stor erfarenhet där. Dessutom har vi en stark ägargrupp. Vi har Crafoord-familjen med oss som är kanske mest känd för att ha startat Gambro en gång i tiden i Lund på 60-talet och investerat i den här typen av bolag. En familj Sundavärde från Tyskland som har startat en 10-12 olika medicinteknikbolag som är bland annat sålda till Medtronic och Getinge. Så vi har en stark ägargrupp. Alldeles nyligen har vi tagit in i styrelsen en person som heter Kerstin Wallinder Strindholm som tidigare jobbade på Nycomed och var executive vice president där och ansvarig för inlicensiering och utlicensiering av tekniker. Och hon var med och byggade bolaget tills det såldes till Takeda. Så att, det är ett tecken på att vi rör oss från medicinteknik till läkemedelsutveckling. Ni planerar ju en listning på First North och vad är er strategi kortfattat med er? Så är det ju att vi har ju som sagt arbetat i 10 års tid med att utveckla produktkoncepten kring den här tekniken, testa dem prekliniskt och nu står vi inför en situation där vi har Läkemedelsverkets godkännande att starta på första kliniska försök, det vill säga försök på människa. Och då behöver vi växla upp finansiering för att kunna kommersialisera de här möjligheterna. Det är därför vi går in här och blir ett publikbolag. Hur ser du då ni på konkurrensen och varför väljer kunder era lösningar istället för konkurrenterna? Inom läkemedelsutveckling är ju konkurrensen teknikberoende och vi har en mekanism som vi tittar på för att hantera immunförsvarsreaktioner. Sen finns det konkurrenter och det är ju ett bra tecken därför att då är det viktiga problem vi håller på att lösa. Så varför tycker ni att jag ska investera? Det är för att just nu så står vi inför ett antal definierade och väldigt avgörande milstolpar. Det vill säga att vi ska starta klinik inom ett område och vi har avancerad preklinisk forskning inom ytterligare ett antal områden som, där vi också ska gå in i klinik. Det är de närmaste 3 åren som det här kommer att hända. Så det är ett fint läge att gå in i bolaget nu. Tack för en bra sammanfattning och lycka till. Tack så mycket.